Det här är Pausa med Erik Mylund. Det är torsdag idag och jag ska ha en riktigt fager kvinna som ska få sätta sig här. Underbar artist, underbar tjej. Ge en varm applåd till Molly Sandén! Hej! Hej! Oh. Tack! Yay! Lägger på lite effekter sen. Ja, bra. Arena. Ja, arena ljud. Mm. Ja, man borde ha någon sån ingångslåt liksom. Man känner sig... Ja, visst. Taggad. Det är ju så när vi kör live. Ja. Att, ja. Du är välkommen hit. Tack snälla. Jättekul att vara här. Ja, vad bra. Vad mysigt du har då hemma. Eller hur? Ja. Det är väldigt mysigt hemma hos mig. Du, ja. Det var en grej som jag tyckte var lite roligt. Som jag såg i dig. En grej? Ja, nej, men det är lite så här. Jag visste inte att du hette Molly My Marianne Sandén. Ska du mobba mig nu för mitt namn? Nej, men det är ju... Det är ju häftiga namn. Det jag tycker är att man har ju verkligen tagit namn i olika fack. Liksom. Ja. Jag kan ju faktiskt då, utan att trampa på några tår liksom för de som heter My och Marianne och Molly ute i världen, så har jag inte alltid varit så nöjd med just den här kombinationen av namnen. För jag tror att det var det jag hade lite svårt för. När jag var liten så var det enda som förknippades med My var ju den arga lilla My i Mumin-boken. Just det. Mm. Och det var inte så kul. Och jag gillade också att ha en knulle på huvudet, som jag kallar det. Vad heter det? Knulle. En knulle, två knullar. Ja, så sa jag när jag var liten. Knulle? Och man får säga vad man vill, trodde jag. Ja. Ingen förklarade vad det var, så att jag sa det ganska länge. Ja, så att jag såg ut som lilla My. Ja. Och då tyckte jag inte det var så kul att heta My. För då blev man ju retad för det. Mm. Och sen Marianne, som känns som ett lite äldre kvinnonamn. Lärarnamn. Ja. Jag hade en lärare som hette Marianne. Ja, jag också. Så... Ja, tack för att du tar upp det här nu. Jag har precis kommit över det. Vad är dina föräldrars kärlek till M då? M&M's kanske? Marianne. Jag hörde något litet rykte om att jag fick heta Molly för att mamma gillar Polly så mycket. Är så? Att hon åt så mycket Polly under graviditeten. Ja, men jag vet inte, det kanske är en efterkonstruktion också, jag vet inte. Ja, jag har faktiskt jag heter ju exakt likadant som min pappa. Exakt han heter också, likadant? Ja, han heter Erik. Jag heter Erik. Enda skillnaden är... Och det här tror jag att det här är hans legacy till mig, att han på något sätt ska få föra över ett skratt, för han gillar skadeglädje i hans melodi. Okej. Okay. Han heter Olof och jag heter... Olof? Ja. Ah. Nej. Han ändrade en bokstav i ditt namn. Han var så nöjd med sitt, så precis. Han bara... Det Lill kan jag tänka mig. Och så heter jag Lille Erik. Jag har alltid ätit i släkten. Lille Erik. Mm. Men jag brukar kalla dig Myran. Ja. Mm. Myran är bra. Myran är bra. Ja. Lille Myran. Lilla Mysemyran. Mm. Mm. Molly och Mysemyran. Mm. Ett nytt barnprogram som kommer att komma på TV13. Ja, torsdagar. Du, jag såg bara vad vi ska prata om sen. Ja. Men, ja. Du åkte iväg till USA, det här var ju ett tag sedan nu. Mm. Som jag upplever att många artister gör. Man sticker, ja. Nu ska jag åka till USA, jag ska skriva. Va? Det står i kontraktet när man ska bli artist. Står det där? Ja, nej. Nej, jag bara, wow. Nej. Men vad är det med det där? Vad händer där borta i USA? Alltså, vad händer inte där borta i USA? Mm-hmm. Lite så är det ju. Nej, men jag åkte väl dit som många andra för att bli liksom inspirerad av att vara där det händer en massa sjuka saker. Och där artister kommer in i studion, alltså världsartister, och bara, hey, Snoop kommer in typ och bara, what's that beat? I love it. Och typ man trillar över samarbeten som man aldrig hade kunnat drömma om här hemma. Skriva brev och skicka. Nej, utan där liksom, det där händer, det är möjligheternas stad. Och det är jäkligt häftigt första tiden, för det just är så himla extremt på alla plan. Men vad är målet? Vad är målet med att sticka dit? Jag tror att målet är att liksom sätta sig utanför den här boxen och lite det här jantelags-Sverige, att man får inte tycka för mycket om sig själv. Och då begränsar man också sig ganska mycket om man liksom inte vågar sväva ut och ha liksom, ja, men stora drömmar. Och... Mm. Men där borta så är det någonting fint att drömma stort. Det är fint att vara framgångsrik. Det är fint att liksom också dra ihop samarbeten. Och på ett annat sätt, networka där är mycket lättare tycker jag än i Sverige. För i Sverige känns det som att man är mycket räddare för att dela med sig av sina kontakter. Mm. Man är också rädd att man själv ska... Nej, men tänk om det inte funkar för dem, och då har jag varit den som har... Där är så här, hey, bring a friend, come to this barbecue. Oh, my cousin is a songwriter, you should work. Alltså det är så här, de kopplar ihop på ett helt annat sätt.
tycker jag. Och det kan ju vara väldigt givande. Och det var väldigt givande för mig. Jag fick uppleva en hel rad sjuka saker som... Berätta då! Berätta det är så... något smaskigt! Ja, men det är ju så här, jag hatar ju mig själv när man sitter och gör det. För då blir, känns det amerikanskt då. Man sitter och namedroppar alla de här coola... Men var det några orgier eller inte? Ja, ja. Här berättar Molly Sandén om orgierna. Nej. Det som hände sen. Ja, exakt. Ja, inte vad jag var med i alla fall. Nej. Du tittade på. Du var en watcher. Ja. Nej, men berätta. Men berätta. Men det var i och för sig lite som en orgi hemma hos Chris Brown. När jag kom dit. Det var något bland det sjukaste jag varit med om faktiskt. Det var hela huset, när man började där. Hela huset var som en enda rymdskepp. Som att du hade gett en 8-årig kille helt fria händer. Ja. Bara, och hur många miljoner som helst. Miljarder, jag vet inte. Nej, miljoner kanske. Och bara, gör vad fan du vill. Det såg ut som ett rymdskepp. Det var typ aluminium och betong. Och det var olika delar med glasbroar över och så var det blå neonlampor. Och så var det hans graffiti på hela insidan. Och så kom man upp. Först fick man lämna av sig alla telefoner i stora säckar. Som var vid dörren, med två vakter. Ah, liksom. Fast man inte skulle ta bilder eller? Ja, och, ja tror jag. Mm-hmm. Och så kommer man upp och så var det verkligen så här sjukt. Bara overkligt hur han satt på en stor svart säck och säck med två vita pitbulls. Var satt han då och väntade när ni kom? Nej, för det var ju liksom fett. Och jag trodde det här först, jag bara, det här måste ju vara någon slags skådespel. Men så här kan det inte vara, på riktigt. Men sen kom han ner direkt faktiskt och hälsade och var faktiskt skittrevlig. Mm. Och tyckte jag hade ett väldigt fint namn och var Molly, for real? I'm singing about you. Yeah, it's like my mother, she ate Polly when it's she like had me in the belly. And, nej, men och sen så, du vet, det låg... Playboy-brudar typ överallt och åmade sig i så trosor. Nej. Och bara, can I lick your ear? Sa de det? Ja, jag bara, no, thank you. Mm. Typ, ja, det var verkligen så. Och det första han gör när han kommer också, då öppnar han en enorm kyl. Där det bara står vodkaflaskor, alltså bara så här genomskinliga fulla. Mm. Så ger han så här varsin till alla. Och då är det hans eget vodka-märke och så trycker man under så börjar blinka i blått. Och det var typ det enda ljuset där inne, så det var så här, det var så sjukt. Filmar ni det här? Spelar ni in det här? Can I lick your ear? Can I lick your ear? Där. Ja. Ja. Hade du sagt ja? Du tänker om du så här trodde så här att om du var så här, första gången du lämnar Sverige. Det är så här du kommer hit, ja, du bara, ja, men i Frankrike så pustar de på kinden. Och så bara. Ja. Exakt. Hade du sagt ja? Ja. Ja. Du hade velat uppleva det. Hade, nej, just det, man fick inte ha mobiltelefonen. Nej. Fan. Hade bra like ratio på ja. Instagram annars. Det var inte Chris Brown som frågade om man... Nej, men jag menar ändå en tjej som ville slicka. Vi måste bara göra det klart. Det var inte Chris Brown som ville slicka. Eller det kanske han ville, men han frågade inte. Nej. Han bara gjorde det. Nej, jag skojar. Exakt, du bara, wow, nice to meet you too, Mr. Brown. Not brown, I don't mean racist. Christer Brown. Exakt. Men shit alltså. Jaha. Ja. Ja, det var ganska sjukt. Ja, vill du veta mer? Ja, det vill jag. Jag vet allt. Han hade faktiskt här stora action man size, alltså människostorlek, actiongubbar. Ståendes lite så här och där. Som någon slags statyer eller ja, något. Ja. Det var säkert några sådana som man kände till, men jag kände inte till dem. Nej. Men typ Iron Man stod i ett hörn och bara var där. Darth Vader var säkert där någonstans också. Shit. Mm. Men alltså, okej. Okay. Om du fick välja då, känner du liksom... Hemma hos dig en fredag kväll, fia med knuff, te... Jag har ju bara sådana små smurfar här. Bara. Det... Nej, men jag tänker så här, om livet är borta, om du får reflektera och jämföra lite med livet här och festerna, vad känner du? Nej, men så här, det är ju sådana där grejer man får uppleva som är så sjuka och det är ju jättehäftigt. Bara för att det är så sjukt. Mm. Man blir så här, det här är liksom ett minne för livet någonstans. Och det är, coolt på alla vis. Men när man inte får göra det tillsammans med dem man bryr sig mest om. Mm. Alltså när man gör det med lite shallow friends eller någon man råkade vara med. Då är det så här, det är inte värt någonting. Mm. Just den storyn var ju kanske lite kul nu då, för jag fick berätta den här för dig som tyckte det var fett coolt. Men, men i andra fall så blir ju sådana där stories mest skryt och mest konstigt. Och varför ska jag så här... ringa till andra sidan jorden och bara, vet du vad jag gjorde igår? Jag träffade faktiskt. Ja. Och sen, alltså ingen kommer ju dela den glädjen med dig.
om man inte var nej, där. Nej, exakt. Och då blir det inte värt någonting. Och till slut när man hade upplevt såna här sjuka grejer en efter en, liksom, då blir det till slut, man orkar inte ens berätta om dem. Och då är det som att det bara existerar ändå inte ens. Men då är det bara på att låtsas. Men alltså, nu berättar jag tycker att det är en häftig historia. Ja. Men såklart. Det, men på det så sätt måste det ändå vara givande. Liksom. Ja. Eller känner du att, det som du sa, att inte, jag tror inte, du är inte typen som ringer hem och bara så här, vet du vad jag har gjort där? Nej, men du förstår principen. Att så här, nu var det ett ganska extremt fall som kan vara lite komiskt att berätta om. Men när det hände saker som var så här, nej, men man fick åka med till exempel Tim Berling, Avicii på turné och så här, se hur det var. Och det var ju inte så där crazy på det sättet. Men man fick ändå se lite baksidan med att vara så framgångsrik i ett sånt land. Och hur folk behandlade honom och hur ensamt det var. Mm. Alltså, vi hängde med massa andra skådisar och liksom stjärnor som lever drömmen där borta. Mm. Och har alla de här sakerna och husen och bilarna och pengarna. Och alla bara är super, liksom, ja men, kysser dina fötter liksom. Och det var sjukt hur liksom sorgligt det blev efter ett tag och hur lite det där var värt. Mm. Alltså, för just det här, jag försökte sätta mig själv i den situationen. Om jag nu skulle få allt det här, skulle jag vara lyckligare då? Och det var det jag insåg att nej. För sånt där tröttnar man på så jävla fort. Bara att få liksom åka med och stå lite vid sidan. Och bara den här grejen att liksom, du får bo i en svit och du får beställa precis vad du vill från room service. Det är liksom, allt är gratis. Det var skitkul i en dag. Man beställde hummer till frukost, lunch och middag. För man, här i Sverige hade man ju alltid haft lite dåligt samvete ändå. För man kände att det här är någon som ska betala för det här. Men där borta så är det ju såna extrema pengar som de har på de här hotellen. Så man förstår att det spelar ingen roll vad jag gör. För det kommer inte göra någon skillnad i deras, du vet, i slutändan. Så då kunde man göra det utan få dåligt samvete. Men sen, shit vad fort man tröttnar på det. Dagen efter man vaknar upp fett bakis, då vill man inte sitta och trycka i sig en hummer och champagne. Då vill man ha pommes, en macka, någon som skedar en och en kall dusch. Liksom. Mm. Man vill inte ha... Fanns inte det att beställa? Sked? Nej, det fanns... Spoon? Excuse I want spoon. Have... Nej, och då bara insåg man att så här, man börjar prioritera om. Vad är viktigast? Och vill jag verkligen... Är det här det jag vill sträva efter? Är det här det jag liksom gör uppoffringar för att nå? Mm. Att till exempel vara... ifrån sina bästa vänner och sin familj. Är det värt det? Mm. Hur länge då?